Jag är i Bryssel och här har idag den årliga överläggningen mellan EU-ledningen och religiösa ledare ägt rum precis här bakom mig. Och temat har varit migration, integration och europeiska värderingar. Man kan väl säga att det finns en bred samstämmighet hos de religiösa ledarna som var samlade här när det gäller problembilden. Vi står inför stora utmaningar av både andliga, moraliska och också demokratiska dimensioner. Och det står helt klart att ska vi hantera dem på ett vettigt sätt, dessa utmaningar, så behövs trossamfunden. Det är också ett klart budskap ifrån EU-ledningen. De här fyra P-orden som egentligen beskriver ganska bra problembilden i vår tid, nämligen polarisering, populism, protektionism och post-truth, efter sanningen alltså. De gör att vi behöver samverka än mer än vi har gjort hittills. Bon, les gens là devant avec les portables.